Själva idén var ursprungligen att jag skulle skriva någonting om min mamma som dog för några år sedan. Jag hade alltid ett väldigt ambivalent förhållande till min mor. Som barn var jag mycket förälskad i henne och sedan så under puberteten så förvandlades det förhållandet och blev i högsta grad annorlunda. Och sen var jag borta hemifrån, rymde hemifrån och var borta i många år. Och med min relation till min mor var alltid väldigt stark. Och det föresvevade mig i många år att jag skulle skriva någonting om henne. Och göra en film om henne. För mig, ur artistisk synpunkt, så var detta väldigt lärorikt. Därför jag förstod att det här var en väg som jag skulle kunna slå in på. Precis det, och väldigt mycket friare och väldigt mycket tryggare. Också väldigt mycket mer objektiv. Trots att det här står mitt hjärta mycket nära och att jag är väldigt angelägen om den här filmen.